Oj! Okej! Då åkte Bianca ut. Hur är det Malva att ställa kvar då? Så kan jag springa runt med henne. Oj! Oj! Oj, det gick bra. Det är bra. Plockar du? Ja, det här kan jag få göra. Du får vara med alldeles snart. Ja, det finns fler ballonger sen. Vi kan köra en vända till sen. Vi kan köra istället. Vi får köra här till sen. Vill du bara ställa sig och jaga Malva? Malva, gör en attack istället. Vänd och back. Anfall är bästa försvar. Det måste vara helt omöjligt att leka på 10 liksom. Kaos. Jag vill få ballonger. Ja, det är det. Jag vill ha en få ballonger. Jag kan knyta till där. Ja, vi ska knyta strax. Bianca, du får vänta tills de är klara.